Sådär, tjena. Jag är inte sponsrad utav Umara. Whatsoever. Jag har verkligen betalat varenda funktion. Inte ens någon sån här rabattkod. Kört med Umara ganska många år. Och tycker att de är bra. De passar mig. Och nu faktiskt har jag köpt en... Sådär! Och sen faktiskt några bars. Jag käkar inte så mycket bars faktiskt. Jag vet inte varför. Jag käkar hellre banan ute i skogen. Men ja, så är det. Vad käkar ni för, eller dricker ni för dryck? När ni tränar? Ja, inte ensam idag. Det är en del som är ute och kör mörker runt. Har mött ett helt stort gäng från spårvägen och lite andra. Söndag. Idag så ett helt gäng är uppe och kör sista Svekup tror jag på landsväg. Juniorer och elit. Och sen så har vi några som är nere och kör i Spanien i Team Svealand. Och så har vi även då Edvin som egentligen kör för ett, ja, han är med i klubben, men han kör för ett franskt team nu mera. Men han kör faktiskt med Svealands nu på Estonia Tour. Fast med Svealand. Ja, så det är kul. Och sen har vi ett gäng som åker ner till Trosa i lugn och ro och ska fika. Jag tog sovmorgon. Veckan har väl varit så, styrketräning och backintervaller, löpning på måndagen. Tisdagen blev mountainbike, lite teknikbaserat kan man säga, men även lite styrka sådär, inte så jättehårt. Onsdag skulle jag tävla till cykelcross, första racet, men mentalt och fysiskt så funkar det inte, så att jag var hemma. I torsdags så körde jag landsväg, hämtade och lämnade bil, men det blev bra pass, körde några korta intervaller också där. Och i fredags så vilade jag, igår så körde jag ett gäng 30-30 på testcykel och lite styrka, alltså vikter. Och idag så blir det rulla. Ja, så det är en bra vecka tycker jag. Och i princip ingen vind, men det var lite svag motvind här nu, som alltid. Nu ska vi på mörker så är det alltid motvind. Alltid. Varför kan man aldrig få medvind på mörker? Nu börjar ju snart Swift-säsongen. Och jag körde faktiskt med både Utens och... vad heter det nu? Vänta, jag ska se. Ja, men det var ju Kjell Olsén som snackade lite grann om olika produkter. Han körde det här Beta Ulani Alaninin. Ja, du hör. Och sen U-Intend. Och så någon gel innan liksom start. Och fasiken, så jag märkte direkt att mina FTP-värden gick upp. Men de flesta av de här lopperna går ju på kvällar. Så klockan 2. På natten. Ja, vad gör man då? Jo, då ligger man där och tittar upp i taket och hoppas på att man ska kunna somna. För imorgon ska man ju faktiskt ut och jobba. Ja, jag vet inte hur jag ska göra i höst eller vinter nu när jag kör igång hotellet gärna med Swift. Eller om det blir någon annan plattform förresten. Det är lite en annan plattform som Swecup kommer gå i år. Har varit lite seg den här veckan. Jag vet inte om det är för att jag försöker dra upp träningsdosen. Och jag kör lite styrketräning 1-2 gånger i veckan med också lite backintervaller, löpning. Kan vara det att jag känner mig sliten i benen och liksom bara tycker att jag inte har något tryck överhuvudtaget. Troligen. Hoppas att det inte är något annat i alla fall. Det har varit en ganska vanlig vecka. Lite intervaller. Lite distansträning. Och sådär. Ja, inget speciellt skulle jag vilja säga. Så att
Ja, nej men jag slutar väl här. Ja. Ja, men ska du sluta nu? Det kan du ju inte göra. Du kan inte sluta och berätta om att du ska ju till exempel köra cykelcross-EM. Det kommer ju bli skitskoj. Ja, men det är väl ingenting som du ska berätta. Det kan ju jag berätta. Ja, men alltså, vi är ju ett gäng från Stockholm som kanske drar ner till Belgien och kör Europamästerskapen i cykelcross. Det ska bli jätteskoj. Vi får se vad som händer ändå. Men liksom, ja, men... Ja. Stick nu. Ha det bra. Hej. Jo, förresten. Jag hade ju ett mål. Jag brukar alltid försöka sätta mål och det tycker jag är mycket roligare då. Man har liksom lättare att komma igång med träningen och fortsätta med träning och allting. Och jag satte ett mål för mig själv att jag skulle få mer än 200 prenumeranter innan sommaren var över. Och vi är över 200 prenumeranter. Tack! Tack, tack, tack! Jätteglad över att ni vill titta på den här surgubben. Ja, nej men jag hoppas att jag kan hålla igång och fixa lite intressanta filmer under hösten och vintern också. Det kommer ju förstås vara koncentration på cykelcross. Och lite Swift kanske. Och lite distans i blött, äckligt, kallt höst- och vinterväder. Häng kvar. Har du inte börjat prenumerera? Tryck på knappen. Ja, det var väl det idag. Hej då! Ja, det är vind, men det är inte så mycket i alla fall. Jag kan tycka att vägen till Skansundet ifrån Vårsta är jättemysig. Mörker finns det härliga fina grusvägar. Men jag vet inte. Ja. Det är bara rakt fram.